Jag ska då kombinera de här jonerna 2 och två, så att de bildar syra baspar. Och då är det så här att syra basparet skrivs som syran. Delat med basen så här. Så man skriver syran och ett snedstreck och så skriver man basen. Och sen nu så är det bara att klura ut vilka som hör ihop med varandra. Och jag ser här att jag har en förening som innehåller kväve här. Och ett ämne här som innehåller kväve. Så de här två borde höra ihop. Och där är det är så att när ammoniak då tar upp en proton så agerar ammoniak som en bas och då bildas det ammoniumjoner. Ammoniumjonen kan sen då lämna ifrån sig en proton. Så ammoniumjonen reagerar som en syra. Så jag kan börja med det första syra basparet som NH4+, snedstreck då NH3. Så då har jag tagit de där två och då ringar jag in dem. Sen så tittar jag på den här. Innehåller svavel. Den här kan fungera som en bas och ta upp ett väte. Och den här då vätesulfid. Den kan då ta upp eller lämna ifrån sig en proton och bilda den här. Så vi har då H S-minus och S-2-minus. Sådär. Och sen då så tittar vi. Då kan vi ta och ringa in dem. Att vi har tagit dem. Sen kan vi gå på det här. Karbonatjoner här. Så har vi det att den här kan lämna ifrån sig en proton. Och då får vi den. Och den här kan ta upp en proton. Och då får vi den. Så vätekarbonat. Det är syran. Och karbonatjoner. Det är basen. Så vi får. HCO3-. Och så får vi CO3. 2 minus. Då ringer jag in dem. så där. Och sen kan vi ge oss på vatten. Vi har ju vatten på två ställen. Här så fungerar vatten. Eller det här är oxoniumjonen. Inte vatten. Oxoniumjonen kan lämna ifrån sig en proton. Och då bildar jag vatten. Så det här är en syra. Och vatten kan ta upp en proton och bilda oxoniumjoner. Så då är vatten en bas. Så vi har H3O plus H2O. H3O plus är syran. Och den korresponderande basen då är H2O. Då kan vi ringa in de två. Då kan vi ta det andra paret med vatten. Vatten kan fungera som en syra. Och då bildas hydroxidjonen. Och hydroxidjonen kan fungera som en bas och ta upp en proton och bilda vatten. Så vi har då syran H2O och OH-. Vatten är ju en amfolyt som kan reagera både som syra och som bas beroende på vilka omständigheter som finns då i den här lösningen. Och så sen har vi vätefosfatjoner och fosfatjoner. Vätefosfationen kan reagera som en syra och bilda fosfationer. Och fosfationer kan ta upp en proton och reagera som en bas och bilda vätefosfat. Så vi får alltså då HPO42 och PO43.